Hej! Ja, nu är det dags igen då. Det är nästa dag. Alltså jag färgade till den här fina gröna färgen igår. Men som ni ser, jag vet inte om ni ser, det är inte exakt så som i videon. Utan jag, när jag la på videon, eller hur man säger, när jag slutade filma igår så färgade jag om det med en till sånt där paket igen. Och det vart lite bättre, det är fortfarande grönt. Men det är inte helt borta, så det ser fortfarande lika ruttet ut liksom. Jag har fått råd av er. Jag vet nu vad problemet var, varför jag fick grönt hår från blont. Det var för att jag hade typ så här färgat sönder mina pigment i håret. Så att när man tar en brun färg på det gula som jag hade, då blir det grönt på grund av det, att det är gult. Alltså, jag skulle egentligen haft en varmare brun färg att färga med, har ni sagt till mig. För att det var många som berättade för mig vad jag gjorde för fel. Tack så mycket. Jag har följt era råd nu och köpt en sån här färg. Ni sa att jag skulle färga håret med en varm brun, liksom för att de varma tonerna tar bort det gröna. Så det här heter faktiskt warm brown. Säg inte att jag har tagit fel nu, för de sa varm brun. Och den heter warm brown. Det blir varm brun. Mitt där funkar nu, jag vet inte fan. Alltså, det kommer typ bli svart hår. Jag orkar inte bry mig längre. Jaha, den här lilla kapseln ska vi hälla i applikationsflaskan. Och det här är min sista utväg. I am a scientist. Yes, I am. Nu är det dags igen för operation! Gör er redo, jag ska skära upp hela jävla huvudet på mig. Hallå! Vad ska vi nu då? Vad står det? Vadå danska? Hallå, svenska tack. Vi står inte på... Aha. Oj, jag har inte borstat mitt hår! Oh my god! Så, och sen tar vi oss glasögonen för att inte få färg på dem. Jag ser ingenting! Vart är jag? Leffe! Då kör vi. Det är så här hårfärg ska lukta i alla fall. Okej, det här är alltså en varm brun. Som ni sa till mig att jag skulle använda. Så om det här går upp pipsvängen, då har jag ingen annan att skylla på än er. För jag hade inte gjort så här om inte det var för er. Nej, men det blir ju blått. Det ser blått ut. Oh fuck. Alltså man blir så mindfuckad i spegeln när man kollar på sig själv. Och så går inte handen åt det håll som man tänker. Blir det så för er också? Det blir så här tvärtom. Åh jävlar. Mitt hår kommer gå av. Tralalalalalalala. Mitt hår kommer gå av. Tralalalalalalala. Tralalalala. Men gud, förlåt alla grannar. Aha, jag låter det här få vara nu då, vi tar tid, vänta. Jag har hopp för det här. På återseende. Jag har haft i all färg nu i hela håret. Ska vi gå ut i korridoren och fråga första bästa person? Om jag ser fin ut. Kan alla bara gå ut från sina dörrar på tre och bara skrika att jag är fin? Skitsamma då. Jag uppdaterar när det är så här torrt, när jag har så här fixat mitt hår. Så, hejdå. Mhm, och jävlar. Alltså okej, hörni, innan jag visar mig. Jag vet alltså att det är jättemörkt hår. Alltså bara för att jag står utanför fönstret så är det så här jättemörkt jämfört med min hudton. Alltså det ser lite konstigt ut. Alltså kolla, det är jättemörkt. Jag vet att det är jättemörkt jämfört med min hudton, men det är bara för att jag är framför fönstret. Vänta. Jag vet att det är väldigt mörkt. Fast det är inte grönt. Hallå, det är inte grönt. Det har inte ens en utväxt längre. Det är den som är borta. Det är så här en färg. Oh my god, jag har brunt hår. Ah! Fast det är väldigt mörkt. Alltså gud, jag har jättebråttom. Jag ska vara på ett möte nu om en halvtimme med styrelsen för student-tv. Då har ni fått två stycken färg i håret videos. Nästa kommer bli när jag klipper mig, förmodligen. Tyckte ni att den här färgen blev bra, eller om ni tyckte att den här videon var bra, så får ni gärna gilla. Och så får ni kommentera någonting, och om ni är nya så får ni prenumerera på mig. Så hörs vi i nästa video. Tode! Jag måste börja sluta dabba. Fy fan.